Elanga är som sockervats, Mbappé är som en Nokia-slats. Snipsnös nu för Mbappé, han kommer inte vinna en till trofé. Sen så fick en man ett namn som stavas Elanga. En Real Madrid tjej, come to us please. We can give you this money and cars and houses, t-shirts, shorts and trousers. But he say, no, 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 I will play so low, low. And PSG. Elanga is young, Mbappé is old. Elanga is young, Mbappé is old. Do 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 do. Ah, fan, håller du på med Mr. Gelato? Stäng av den här skiten nu. Okej, pappa. Prenumerera.